två, tre, fyra. De fann varandras blick en sen sommarkväll. Han var timid och hon var snäll. De hade varit på fest i Henons hamn. Nu befann sig båda ut i varandras famn. Deras läppar möttes under månens sken. Han smekte försiktigt hennes ben. Upphetsat kved hon till för en liten stund. Det röda vinet hade gjort henne rund. Hon slöt sina ögon och njöt i fulla drag. Ovetande som orosts oskrivna lag. Han tänkte innan han tänder en låga. Måste jag ställa henne denna fråga? Jo, det är på detta vis att jag måste se ditt födelsebevis. Det kanske uppfattas som att jag är störd, men samlag är det möjligt med en av icke-orosbörd. Och trots att du är så otroligt skön kan vi inte ta in nya gener på ön. Skulle vi idka älskog med varandra kan det bli mig som hela Orust kommer klandra. Och du kommer nog att bli bränd på bål, för vi på Orust inga främlingar tål. Vi har vår oskrivna lag att leva för, och jag vill inte att en going som du dör. Det är på detta vis att jag måste se ditt födelsebevis. Det kanske uppfattas som att jag är störd, men samlag är ej möjligt med en av icke-orostbörd. Och trots att du är så otroligt skön kan vi inte ta in nya gener på. Om du fattar tycke i mig kommer du att återgå bo? Han kan du ligga med, för han är ju från andra sidan bron.